Innan vi går över till fanfarer och trudelutter och veckans etta, lite grann om den klang- och jubelföreställning som äger rum den här veckan här i Stockholm. Vad kör vi för nyhet? 2. Angående åtgärder. 4. Vänta, jag måste ta lugnt. 6. 7. Vad är det du gör? Vänta. 8, 9, 10. Ja, men det stämmer. Vilka då? Ja, men vi fyller år. 10-årsjubileum. Vilka vi? Radio Stockholm, 10-årsjubileum. Ja, det gör du. Det måste fira. Ja. Fira fram med champagneglasen. Skål! På lördag fyller vi 10 år. Då sänder vi från 9 på morgonen till 8 på kvällen. Och från klockan 1 direkt sänder vi från Gröna Lund. Var med och fira vårt 10-årsjubileum. I Radio Stockholm-kanalen. Och på Gröna Lund.